Vi börjar äntligen få in en data på hur bankernas utlåningsportföljer bidrar till klimatförändringarna. Och den goda nyheten är att de nordiska bankerna har ett nästan 90% lägre koldioxidavtryck än vad man har i kontinentaleuropa. Och det här beror väldigt, väldigt mycket på att den nordiska energimixen ser väldigt positiv ut. Vi har mycket vattenkraft, vi har mycket vindkraft och vi har också kärnkraft som också anses vara koldioxidneutralt. Vad får det här för effekter då? Ja, den främsta effekten det är helt enkelt att vi kan finansiera oss billigare. Alla investerare letar efter företag, däribland banker, som man kan finansiera grönt. Och de nordiska bankerna ligger i topp. Och för dig som konsument och kund hos en nordisk bank så innebär det också fördelar. För du kan finansiera det billigt. Vi kan föra vidare de här kapitalvinsterna till dig som kund istället. Så den gröna omställningen fortsätter, framförallt i Norden.